Så i december 2006, alltså 14 och ett halvt år efter att jag blev uttagen som astronaut, då var det verkligen nära. Då kom vi flygande med de här flygplanen från Houston till Florida, Kennedy Space Center. Gjorde en sväng runt startplattan där vår rymdfärja Discovery stod och väntade på oss redo för att ta plats. Och några dagar senare så gjorde vi det också. Och det var nästan lite spöklikt då. Jag hade ju varit där många gånger förut i alla förberedelser och det var alltid liv och liv i luckan kan man säga. Massor som hände runt rymdfärjan. Men när vi kom dit då, på kvällen, ja, lokal den tiden, 9 december, så var det mörkt. Det var inte en själ där. Alla hade redan utrymt för länge sedan. Och det rök och pös runt den. Och de enda som fanns, det var några få längst upp som hjälpte oss att spänna oss fast i våra säten där uppe i rymdfärjan. Och sen stängde de luckan och försvann långt bort. Det gällde inte vara nära när det börjar braka loss. Så man sitter där på rygg, ligger snarare och väntar. Gör inte så mycket några timmar. Och man är inte så nervös faktiskt. Men sen så börjar det pysa och röra på sig igen. Och när de här rör, nu vet man, nu händer någonting. Och bara de här tänder, då vet man åker någonstans. Förhoppningsvis hela vägen upp i rummet. Och det är enorma krafter. Det är ungefär 50 miljoner hästkrafter. Det är alltid kul att påpeka när de skryter med sin nya bil med 100 hästar. Men det är också 2000 ton som går till väders. Och det skakar rätt ordentligt. Det är skakigt kan man säga både fysiskt och psykiskt. Framförallt de två första minuterna som var de mest riskabla. Sen har boostrarna, de som sitter på sidan här då, som är 80% av kraften i början. Efter 2 minuter har de brunnit färdigt. Kopplat loss och föll ner i Atlanten med fallskärmarna. Kunde faktiskt återanvändas. Sen blir det lite lugnare. Samt som G-krafterna bygger upp sista minuten så har man 3G, alltså 3 gånger mer än vanligt. Trycks ner ordentligt i sätet fast det inte är jättesvårt. Och totala liksom, resan upp, det tar bara 8,5 minut. Och sen så stannar motorerna på ett ögonblick och känns som att man kastas framåt. Spänner upp sig, man är tyngdlöshet, man glider runt som en slags fågel. Och, helt nytt sätt som man har att leva, helt fantastiskt. 2 dagar efter start. Så kom vi fram till rymdstationen och dockar med den. Och vid det här laget var rymdstationen ganska precis halvfärdigt byggd. Och det var 3 personer som bodde där permanent och tog emot oss. Och vårt huvudsyfte med den här resan var att bygga vidare på rymdstationen. Det här var mitt i byggsekvensen. Och det skulle vi framförallt göra rymdpromenader. Redan dagen efter vi dockade så har vi första rymdpromenaden. Och den här biten hade vi med oss upp och skulle liksom byggas på plats längst ut på ändan. Den fördes dit från med robotarmen. Och sådana här verktyg hade vi att använda. Bulltrågar. Om någon har hört att jag tappade någonting så var det en slags då, adapter till den här för att skulle passa på rätt bult. Men det var på slutet som tur. Nästa dag skulle vi dra ihop några solpaneler som sen skulle flyttas. De var på en temporär plats. Och det gick inte riktigt som det var tänkt. Det var liksom, skulle göras med kommandon inifrån. Och medan markkontrollen funderade på hur ska vi lösa det här då? Ja, då fortsatte vi jobbet som var tänkt innan. Så här är promenad nummer 2. Och det ser ut som att vi har kameror med oss också. Vi har tid att fota lite. Här jobbar utanför luftslussen som är där. Det här är Soyuz-kapseln som besättningen där uppe liksom hade. Jag ser att det är trevligt att prata med sina vänner nere på jorden. Viktigt att berätta vad man gör, som ni vet. Att outreach. Demonstrerade lite tyngdlöshet här med ett frisbeetrick. De vill inte godkänna oss som världsrekord. De tyckte det var fusk att göra tyngdlöshet. Sen så till min glädje kan man säga så fick vi liksom order från markkontrollen. Nej grabbar, ni får gå ut och fixa den här solpanelen. En extra rymdpromenad. Och när det gick så blev det förstås väldigt glatt. Jag ska säga lite mer om det sen. Sen så lämnade vi rymdstationen. Avdockade och här kan ni se hur tomt det är i vårt lastutrymme. Där hade vi alltså haft med den här delen upp till rymdstationen som vi byggde på plats. Men vi hade lite uppgifter kvar. Det var några små experiment som skulle skickas ut från rymdfärjan som skulle mäta på olika grejer. Och det var förstås en superhäftig resa att äntligen komma upp i rymden, tyngdlösheten, vyerna. Men det mest fascinerande var helt klart rymdpromenaderna.
Och just den här bilden, den visades på någon blogg sen som kallades The Travel Picture of the Year 2006. Det roliga var att sen var det lite kommentarer ner och någon hade skrivit liksom, nej, det där typiskt Photoshop-jobb, alltså absolut fake. Jag brukar säga nej, jag var där så jag vet att det var äkta. Den här bilden, ja, vad ni ser här vackra, det är Nya Zeeland, här är Sydön och Norden. Och man kan också se en grej här, vi har säkerhetsåtgärder. Man försöker hålla sig fast, man har en kort lina om man jobbar på någon viss plats. Min vana långa linan sitter på en trissa som går mot luftslussen och man ska tappa greppet. Och om man skulle, det också skulle ha någon handledning fallera, då har vi här på ryggsäcken som innehåller de livsuppehållande systemen så har vi en slags nödraketpaket som man kan aktivera och i så fall flygas tillbaka själv. Om ni sett filmen Gravity så vet ni jag pratar om, när ni sett han flyger runt någon slags rymdmoppe. Det är lite överdrivet som han gör det, men principen är densamma. Men det här med rymdpromenad, där har vi verkligen kan prata om liksom ledarskap och teamwork och sådär. Kopplat tillbaka till den här solpanelsproblemet vi hade som på något sätt för mig den rymdpromenaden var kanske mest speciella för vi hade inte tränat på den. Det var ju något problem. Vi hade visst provat på en del grejer som skulle kunna gå fel och testat det. Hade tittat på vägen hur man skulle komma upp hit då, men övrigt hade vi inte gjort det. Och fick ha lite improviserade verktyg. Solpanelen här håller 160 volt när det är sol på den och det går inte att stänga av så att säga. Så det var väldigt viktigt att vi hade isolerat oss. Metalldelar på rymddräkten till exempel fick vi sätta isoleringstejp på. Och vi gick ut där visste inte hur vi skulle egentligen hantera det. Men vi, det var inte bara Beamer som där och jag där, utan det var hela teamet, inklusive dem på jorden. Så att det är en astronaut i rymdfärjan som hela tiden tar om för oss vad vi ska göra. Och normalt då när det förberett så har han en checklista. Ja, här var då han med förstås. Många andra inne i rymdfärjan, rymdstationen, de var totalt 8 där. De var med och tittade på, de hanterade då kommandorna för den här inifrån. Tittade kikar, försökte komma på vad som kunde vara fel. Och så massor av människor på markkontrollen. Och markkontrollen får inte alls, tycker jag, den credit så att säga, som borde få. Det är ju tyvärr så att astronauterna får nästan all uppmärksamhet. Fast det är tusentals människor varje rymdresa som alla jobbar lika hårt. Och här var det liksom, kändes nästan som jag satt med en sån här säkerhetslina hela vägen ner till jorden. Vi pratade om vad problemen var och liksom kom, hade, ja, men prova så här, okej, det testar vi det. Och till slut så lyckas vi alla tillsammans och lösa det. Så att igen, det är liksom det, teamwork. Och visst var en flygdirektör nere i kontrollcentret som liksom var chefen kan man säga. Men det är ändå som alla jobbat tillsammans. Ja, jag fick vänta länge i min första resa, men som tur var behövde jag inte vänta så länge till nästa. Utan drygt 2,5 år senare har vi lagt en resa till. Som första gången, vi var 7 stycken i rymdfärjan. Det var jag och 6 samrisar. Och här är på väg till nästa start. Och nu har vi redan sett den så jag tänkte inte visa en till utan bara en video. Det visar den här bilden på vår start den gången. En tjusig bild, någon av kameran, den här bländan öppen kanske 5-6 minuter. Och hur det går upp här och sen så ser det lite illa ut så jag håller på att krascha ner här. Men det är en väldigt bra illustration till faktiskt kinematik, dynamik, vad man behöver för att få åka upp i rymden och inte komma ner igen. Att gå in i bana runt rymden. Måste inte så mycket höjden. Höjden är bara för att komma över atmosfären så att det inte är någon luft kvar som bromsar när man behöver få ungefär 27 000 km i timmen. 8 km per sekund nästan. Och där måste man upp och sen så få hastigheten som är det stora. Liksom. Gör man lite matte på det så konstaterar man 90-95% av energin man har är kinetisk och inte potentiell. Det är man liksom ser hur vi kommit upp och sen följer vi jorden en bit bort. Så det är jordens krökning kan man säga. Här då. Nu närmar vi oss rymdstationen 2,5 år senare efter vi hade lämnat den. Och nu är den nästan färdigbyggd. Ser 4 stora solpanelspar. Och det här är något av de mest spännande ögonblicken. Det här är dockningen. Vad ni ser ner till höger där, det här är rymdstationen. Det här är rymdfärjan som närmar sig här dockningsanordningen. Befälhavaren där, han flyger manuellt just nu. Så det är liksom lite kritiskt.
Alla sju på något sätt hjälper till där uppe på flygdäck. Min uppgift där var bland annat att se till att dockningssystemet uppför sig som den ska och fokusera några kameror. Och det får inte gå för fort, det får inte gå för långsamt. Det gäller att pricka rätt. Och man ska pricka, det är ett slags kors. Ni kommer strax se det här. Där har vi en kamera som ska pricka in på. Där blinkar till. Nu fick vi kontakt. Men vi väntar på signaler från rymdstationen. Det gick framförallt befälhavaren var lättad. Det var väldigt pinsamt om han hade behövt åka tillbaka. Ja, riktigt så kanske det kanske inte har varit, men i alla fall. Så igen, teamwork där verkligen under dockningen, även om befälhavaren var liksom ledaren. Så kunde vi småningom då när allting var kollat var luftighet och så öppna luckan in till rymdstationen där nu bodde sex personer som är full bemanning. Befälhavare Gennadij Padalka från Ryssland. Han slår i skeppsklockan när talar om att nu kommer gäster ombord. Det händer inte så ofta, så lite glada. Kanske ännu glada att de fick lite färsk mat. Förutom Gennadij så var det ytterligare en ryss där. Det var två amerikaner, det var en kanadensare. Samt en europeisk kollega till mig, Frank de Vin med ryggen där från Belgien. Så totalt var vi 13 astronauter från fem olika länder som jobbade där ungefär en vecka tillsammans. Verkligen liksom internationell besättning på en internationell rymdstation. Vår huvudlast nu, det var den här modulen som vi temporärt dockade till rymdstationen. Och i den så hade vi flera tonvis med mat, reservdelar, lite kläder till besättningen. Mycket laboratoriematerial utrustar rymdstationen för forskning. Så gick det till när vi lastade ur. Lite långa kedja tyngdlöshet. Från den där temporära modulen upp till noden. En sån som har liksom dörrar i alla sex riktningar. Och sen in i ett av de laboratorier som finns där uppe. Det här råkar vara det japanska laboratoriet Kibo. Det finns ett europeiskt också som heter Columbus. Ett speciellt experiment hade vi i rymdfärjans kabin. Det är därför att i den här lådan så var det faktiskt sex möss. Så det var ett experiment där jag skulle studera mössens skelettben. För det försvagas väldigt fort i tyngdlöshet. Tyvärr så tre av de här enheterna som NASA uttryckte expired i förtid. Ni får gissa själva vad det betyder. Men det blev en del forskning på det. Det där är en tank med ammoniak som väger ungefär 850 kilo som jag höll på den här robotarmen där. Det låter ju som väldigt mycket, men det är klart att tyngdlöshet så det är jättesvårt att hantera den. Inte så, men det var mer bekymmer om den skulle kunna rotera. Ammoniak används som kylvätska på utsidan av rymdstationen. Och vi skulle liksom placera en extra tank där uppe. Ja, här visar Frank lite hur man kan hantera last i tyngdlöshet också. Han blev sen förresten befäl. Det har varit på rymdstationen. Den första som kom från Ryssland eller USA. Det är de två länderna som betalar mest av flesta astronauter där. Ja, det där kanske man inte ska göra de första dagarna. Kan man lätt få lite ont i magen. Men annars är det väldigt kul faktiskt att testa om man kan göra tyngdlöshet. Som den där bunny jumping. Ny form av bunny jumping. Sista kvällen så samlades vi alla 13 runt ett av de två små borden som finns där uppe för en liten middag, avskedsmiddag. Och så här ser de flesta maten. De är i påsar eller konservburkar. Olika typer som fisk och grönsaker och kött och så här. Men det blir ju lite speciellt när man inte kan laga till den på. Så det är trevligt att bjuda på lite hemifrån. Det gör vi på det här viset. Men även erfarna astronauter kan misslyckas ibland. Och sen tar vi en avskedsskål. Det där är faktiskt i huvudsak urin. Vi renar koroppsvätskor så att det går att dricka det också. Och så lämnade vi igen. Och jag måste säga, det här var de kanske mest känslosamma bilderna för mig. Det var, jag visste att jag skulle inte komma tillbaka. Fantastiskt, den enorma konstruktionen flyttar fram vid jorden 350 km upp. Vi var ungefär 200 meter ovanför den. Och det var en viss stolthet att veta om jag har varit med och byggt den där på plats. Då. Och den har varit där uppe länge med det här laget. Första delen skickades faktiskt upp redan 1998.
och permanent bemannad sedan slutet av år 2000. Numera sedan 2009, mitt om 2009, normalt sett bemannad med 6 personer som kommer och åker med de här Soyuz-kapslarna som vi såg i alldeles i början, en urgammal konstruktion. Still going strong, lite uppdaterad då. Den tar 3 stycken. Så normalt ser det då 2 där uppe, en för 3 och 3. Så om det händer någonting kan besättningen alltid sticka iväg. Soyuz har en livstid i rymden på, garanterat på 6 månader. Och den vill man utnyttja, så därför så får besättningsmedlemmarna varsågod stanna upp i 6 månader i taget. Så de verkligen bor i rymden. Där gjorde vi lite besök i rymden då. Och normalt ser det ungefär på 400 km höjd. Det är stort, jag har inte sagt det. Det här är ungefär drygt 100 meter. Ungefär 80 meter och 450 ton som man har skickat upp del efter del och byggt ihop där uppe.